Sporter får ni igen på Sportnytt tiden 21.40. Nu är det din tycke. Ja tack, jag ska sammanfatta morgonens nyheter. Två män har alltså gripits misstänkta för bombdådet i Moskva. Och nu säger säkerhetspolisen att man inte kan utesluta att det rör sig om en ligafejd. Svenska kraftnät och energimyndigheten oeniga om framtiden för Barsebäck. Södra Sverige får soligt idag, i norr mest molnigt och regn. Därmed går ordet till Bo Holmström. Tack för det. Jag har inte så mycket att säga mer än att nu är det slut på Rapportmorgon för denna morgon. Vill ni ha mer nyheter så fortsätter Kristin digitalt för en stund. Har ni sån utrustning så häng med där. Annars så i den här analoga kanalen så blir det sommarlovsprogram Vintergatan. Och Rapportmorgon är förstås tillbaka imorgon med nya spännande ämnen. Därmed är det egentligen bara, återstår det bara att säga en riktigt god dag till er alla. God morgon. Elefanttjuren Brahma har fått vita hudförändringar som veterinären nu måste undersöka genom ett hudprov, en biopsi. Vargarna på Kolmårdens djurpark är nyfikna och lätta att umgås med, i alla fall när de matas. Nu är det slut. Nu är det slut. Han är försiktig. Ja.